Guds ord och i synnerhet vår frälsares ord är ofta provocerande. De är ibland som fingrar som liksom trycker på ömma punkter i vår syndiga natur. Så där som när någon lite retsamt petar på ett blåmärke. Gör det ont när jag trycker där? Det är salt i de små skärsåren på ytan av vårt ego. Och de är också sanningsspeglar som hålls upp framför oss så att vi kan se oss själva i Guds ljus. Och tyvärr framträder då allt som oftast en del saker vi helst inte vill se. Mycket ofta blir vi utmanade av Guds ord. Ordet vill att vi ska stanna upp och tänka till. Bibeln är ofta svår. Det finns ofta ett rejält tuggmotstånd. Och det gäller faktiskt inte bara skriften utan också kristen tro i allmänhet. Det faktum att ganska få människor orkar ta sig tid att tänka till över vad Guds ord har att säga oss är beklagligt. Och det finns tyvärr ingen religionens motsvarighet till snabbkaffe eller färdigmat för mikrovågsugn. Ifall man försöker förenkla kristen tro och Bibelns ord för mycket blir resultatet bara trivialisering och utarmning. Det blir utspädd kristendom. Det blir näringsfattigt och blodfattigt och det är inget att ha. Det går i längden inte att leva på. Vi behöver det som har tuggmotstånd, det som kan vara lite svårsmält, det som kräver ansträngning och eftertanke. Ja, rent av kamp ibland. Ordet vill väcka oss ur trygga vanor, eller ska vi säga ovanor, rycka upp oss ur nerkörda hjulspår som vi inte verkar kunna ta oss upp ur själva. Det vill skaka om oss och väcka oss för att vi sen ska utvecklas, växa, mogna, bli mer människor. Ja, för att vi ska kunna ta emot det himmelska liv som Gud vill ge oss. I dagens evangelium utmanar Jesus oss med följande. Han säger att målet för oss, för den som vill vara hans lärjunge, inte ska vara att söka den uppmärksamhet, den ära och härlighet som tillkommer en kung. Utan vi ska söka det autentiska och bestående värdet. Härligheten som ligger i det anspråkslösa och ödmjuka i att älska och tjäna. Han säger att det finns en frihet, en befrielse i att inte söka prestige och upphöjelse. Ursäkta. Världens väg, det sätt mänskligheten vanligen fungerar på, en slags kultur med andra ord, med beteendemönster och värden och preferenser, fostrar oss in i ett medvetet eller omedvetet sätt att tänka i vilket vi lätt får för oss att lycka och mening står att finna i yttre framgång, i att synas och märkas, i att bli rik, inte i meningen att ha det man behöver med god marginal utan att bli skrytförmögen skulle vi kunna säga. Rik på ett sätt som inte handlar om att skaffa sig trygghet och frihet utan som ingår i en ytlig strävan efter social prestige och dominans. Men jakt på status och förmögenhet kan aldrig göra en människa hel eller helig. Och dörren till Guds hjärta, till det himmelska riket, till det eviga livet öppnas inte för någon bara för att den människan var känd, syntes på TV eller för att hon eller han var rikare än Krösus eller allmänt ansågs vara himla snygg. Det måste förstås finnas människor som tar på sig ledarskap och ansvar och som kan bära makten i såväl stat, samhälle som kyrka. Och att det finns människor som blir kända och som vinner namn för att de är skickliga, dugliga, kreativa, engagerade i olika saker, det är gott så. En kristen människa kan absolut, ska absolut vara en som gärna vill ta ansvar, till exempel genom att ställa upp i ett val för ett förtroendeuppdrag, utbilda sig för ett visst uppdrag som innebär ansvar och makt, söka en ledarskapsposition inom företag, förvaltning eller kyrka och så vidare. Men för en kristen måste alltid tjänandet finnas med i det hela som ett vaccin mot
självförhärligande, mot egoism och osund stolthet. Med all makt kommer ansvar. Och det är ett ansvar, inte bara inför människor, utan också inför Gud. Till sina käbblande lärjungar sa Jesus: jag är mitt ibland er som tjänare. Och han säger, inte ordagrant utan en parafras: strävar ni efter social status, efter rikedom och prestige i världens mening, så är ni i dåligt sällskap. Det är inte min väg. Om ni får makt och inflytande så ska ni bruka det som tjänare. Ni ska vårda er om människor och ni ska ödmjuka er inför Gud. Hos mig gäller andra regler än de världen ställer upp. Jag är annorlunda. Det är inte världens mått för framgång som jag håller fram. Det finns ett annat sätt att förstå vem som är störst. Jesus talar inte som han gör bara för att förmana oss. Inte bara som en utmaning för att få oss att tänka om. Utan också för att vi så att säga ska tänka framåt. Mot målet. Mot det som är verkligt viktigt. Mot det bestående. Mot den sanna rikedomen. Den som lever efter devisen mest prylar när han dör vinner kommer att förlora allt. Eftersom prylar är fåfängliga och inte ger något bestående värde. Den som strävar efter prestige och social status kanske kan glädja sig åt att få uppleva det. Men vad bryr sig himlen om kändiskap eller om du tillhörde innegänget eller ansågs vara snyggast på stan eller hade en flott bil eller störst hus i grannskapet eller vad det nu är. Nej, det som frälsaren säger vid tillfälle: samla inte skatter på jorden. Skaffa en skatt i himlen. Och det betyder ju att det som räknas i Guds ögon, det är inte världens rikedom, utan tro, hopp och kärlek, mod, lojalitet, rättrådighet, anständighet, visdom, medmänsklighet. Dygder alltså. Om någon tjänar mig ska min fader ära honom, säger Jesus i Johannes evangeliet. Och det är kanske roligt att få ett världsligt erkännande. Det är säkert berusande, underbart och härligt för en tid, åtminstone för den som lyckas uppnå sån status att man så att säga kan sola sig i sin berömmelse. Man får en massa fans som dyrkar marken när man går etc. Och det är uppenbarligen så att maktmänniskor som ljuger och bedrar och manipulerar och går över lik för att få makt och myndighet över andra, de får ut någonting av det. De upplever någon slags tillfredsställelse över det hela. Men Guds ords varning är att inget av detta är bestående. Jorderiks guld, stoft, är och mull, som det diktas i en av våra psalmer. Världen kan i slutänden inte ge någon varaktig tillfredsställelse utan bara tillfällig, fåfänglig njutning. Och jag älskar det engelska ordet vain glory för detta, för fåfänglighet alltså. Vain glory. Glory är ju härlighet. Vainglory säger att härligheten är in vain, förgäves, bortkastad, förspild. Guds ord varnar oss för att bygga våra liv på en jakt efter fåfängliga ting, varnar oss för att söka den lön som världen ger och uppmanar oss att söka Guds rike och Guds rättfärdighet istället. För den lön Gud ger, den är varaktig och bestående. Äkta guld bländar sällan ögat. Guds lön kanske vid första anblick verkar fattig och tråkig jämfört med världens lön. Men den är bestående och det viktiga är att den är organisk. Det vill säga den växer. Världens härlighet vissnar och förgås. Guds härlighet är av evighet. Livets träd blommar i himlen. Jesus visade själv himlens väg för oss. Han kom, för att citera en prästkollega på västkusten, mitt ibland oss som tjänare. Han stod alltid på de svaga sida. Han delade deras villkor. Han var en flykting, han var hemlös och han sparade ingenting av sig själv. Han gick till botten i mänsklig nöd för att samla åt sig ett nytt folk. Gud sände sin son i världen, inte för att döma den, utan för att frälsa den.
Han kommer till oss var och en och säger: följ mig och lär av mig och ni ska få se himlen öppen. Livets mening och Guds vilja med våra liv är samma sak. Att ära Gud och glädjas i honom för alltid. Gud vill hjälpa oss till den djupa glädjen genom att förlåta oss våra synder så att våra förmågor och vår kraft kan brukas i tjänst för vår medmänniska. Genom att ge oss tjänandets och kraftens ande. Han kallar oss varje dag ständigt på nytt till liv, till kamp, till strävan för Guds rikes sak. Och han bjuder oss dagligen och stundligen att kapitulera och sluta göra motstånd mot honom. Det sanna livet och den eviga glädjen, den bestående härligheten, finns i gemenskapen med honom. Vi ber. Lovad vare Gud och välsignad i evighet, han som i sitt ord tröstar, lär, förmanar och varnar oss. Må hans helige ande styrka ordet i våra hjärtan så att vi inte blir glömska hörare utan dagligen tillväxer i tro, hopp, kärlek och tålamod in till änden och så blir saliga. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.